Porsche 911 GT3. Biltokis Porsche-skola fortsätter med ett riktigt körmonster. Vad är skillnaden mellan 996 och 997? Vad hände med den? Jättemycket. Det blev en gång blev en förbättring. Eller modernare bil kan man säga. Så det blev en stor skillnad. De plockade fram fler modeller och sina modeller då. Tittar du på GT3 och turbon ännu snabbare. Och tittar du på 996 GT3 om vi fortsätter det spåret. 997 GT3 blev en jättetrevlig bil. De plockade fram 997 RS som vi också har någon stående här. Som vi har kört mycket med. Som också är. Det är stor skillnad på förarmiljön. Man sitter, det är lite större plats. Är man lite längre så sitter man mycket bättre än 997. Och sen så är de här som är daterat idag med en annan navigation och lite instrumentering och sånt där. Men om man då pratar sånt där som små killar som jag gillar, så här hästkrafter. 996 i bas hade ju 300 och sen så fick det sista var 20 på 02. Faceliften som kom 02 så 320. Vi pratar om vanliga 911 eller vad som kallas. Men sen hoppar den upp till 355, va? När 997 kom. 325 och 355. Om det var vanliga eller S ändå. Men hur gjordes det? Var det en helt ny motor? Eller? Det kom en modernare motor då som kom 04 som årsmodell 05. Så det blev absolut modernare. Sen kommer då en 09 kommer en facelift på 97:orna generation 2, och då kommer en med en direktinsprutare eller med ett modernare system i motorn. Ja, 997 gick upp cylinderbrym också. Så att lite större motor. Och då är jag tillbaks till det. Körmässigt då, om man kör en 997 Carrera eller Carrera S och jämför det med en 996 Carrera eller Carrera S. Det är någonstans där det blir en daily driver, brukssportsbil, om man nu skulle kunna uttrycka sig så. Men så ni menar att man att ha en fyrhjulsdriven Porsche 911 som vinterbil funkar bra? Absolut. Optimalt. Det kan vara roligt varje dag när du kör. Hela året om. Ja. Alltså, fördelen med Porschen är att du kan ta vilken, stort sett vilken Porsche som helst om du tittar idag. Kan du köra den till Rivieran och du kan ut och köra bana. Vill du vara specifik liksom nisch, om du vill bara åka äta glass, ja, men då kanske du tar en cab. Eller ska du bara ligga och köra på autobahn i 300 plus, ja, men då tar du turbon. Fast det är för liten tank, man får tanka väldigt ofta. Eller vill du köra bana då, så har du GT3. Alla bilarna går att använda till allt, men vill du vara specifik, då är det liksom för att åka bana så är det GT3 som gäller. Det är 997 GT3, första generationen av de moderna GT3-erna. Största skillnaden är givetvis många skillnader, men nu får man lite hjälpmedel om man vill. Så nu får man traction control, det vill säga anti-spin. Ingen anti-sladd modern som bromsar överallt, utan är du försiktig general och kör med den på bana, så äter den två omgångar belägg bak på en fram. Och bromsarna bak ligger hela tiden och hjälper till. Så du får lite sladd, men inte jättemycket. 415 hästar, sexväxlad manuell. Och bara sexväxlad manuell. Det finns inga trams med automatväxellådor och sånt, utan det är... Nu kommer jag till den stora frågan. Har du en turbomotor? Nej, det har den inte. Har du en turbomotor så är det då en GT2. Så det är skillnaden då, om man nu pratar och generaliserar lite. Skillnaden mellan GT2 och GT3 är att GT3 är barnkörningsbilen med en sugmotor. Medan då GT2 är en knäpp bil då, som har en GT3s hjulupphängningar och alla de här bitarna och bromsar och så vidare, men måste ha din turbometer. Och det är ju en riktigt knäpp bil på ett bra sätt.
liksom med chassi, med karossens uppbyggnad, bromsar,